1985 gick jag på högstadiet, så jag gammal där. Och jag hade mage att lyssna på konstiga band som ingen annan jävel gillade. Som Witchfind och Metallica. År efter år, 80-tal, 90-tal, 2000-tal, 2010-tal, så har det alltid funnits fantastiska band som har fört flamman vidare. Och som man alltid fått försvara, som har varit ditt band, som har varit vårt band. Och vårt band, det är helvetets port. Och rapporterna säger att det är beväpnade, farliga och kapabla att förstå en festspråk. Hårdrock! I'm just hanging out here at what I would like to say is the best fucking metal festival I've ever been to in my entire life. Världens bästa festival, punkt slut. Världens bästa festival. For me it's the best festival ever. Det är perfekta läget, det är skitmysigt område, alla är astrevliga. Det känns lite som en fristad liksom när man är här. Night. Jag heter Jakob Hector och jag är ordförande i Tyrolens vänner som driver den här gamla parken. Jag är huvudansvarig för Muskelrock och bokar alla banden. Jag jobbade som turnéledare med Bullet under många år och vi var runt på många europeiska festivaler liksom och tyckte att det är många festivaler som är bra men alla saknar någonting liksom. De lyckas inte hela vägen. Och sen när vi råkade köpa det här stället som dök upp av en slump på Hemnet liksom, så kände vi att nu är det ju dags att starta upp den här världens mysigaste hårdrocksfestival liksom. Här har vi då själva entrén till vårt paradis Tyrolen. Morning, good morning, rise and shine. Today's the day I make you mine. Vi hade ju aldrig hört talas om Tyrolen. Men vi blev ju helt förälskade när vi hoppade över staketet och såg de här bilderna och den här stämningen som ändå är. Det är en magisk känsla när man kommer in här och när man tittar ut till höger sen och ser Venedig-scenen. Det är band som Bill Haley och Sven-Ingvar spelade på 60-talet. Och nu kan man se Metalucifer och Satan och Metalucifer och... Egentligen skulle festivalen heta Svenska Metallens hjältar, var tanken. Och att det bara skulle vara svenska band som spelade. Men sen när vi fick för oss att vi borde ändå boka någon internationell akt. Och då skulle man ju hitta någon som aldrig har varit i Sverige och som har lite kultstämpel. Och så var det då den här Tor som är en gammal sån ungdomshjälte. Muskelrock blev ju ett bra namn och det tog vi efter honom. Det som han kallar sin musik då för muskelrock. Okej, hur går man nu då? Har ni koll på det? Nej, faktiskt inte. Här tror jag. Här stod vi sist med Tribulation-bilen.
det är ju en klassfest. Ja, men verkligen. Eller liksom så här, man träffar alla som man aldrig träffar. Ja, men det är som en fritidsgård för vuxna liksom. Exakt. En transnationell fritidsgård för hårdrockare och 70-talslajvare. Ja, men där har vi det. Där har vi det. Plus alkohol. Ja, exakt. Hallå då, hur är det Tobias? Fanläget. Jag vet inte. Går du runt och äter som vanligt? Det är Brad Pitt i Nu har jag druckit Red Bull på tom mage. Så nu är jag så här. Det är alltid trevligt att vara här. Och alla vet att det alltid är trevligt. Det slog sig av när jag började åka hit att det var verkligen så här. Det är verkligen känslan av att det skulle aldrig hända någonting. Det är klart att det blir säkert någon som blir förpackad. Men man lämnar ju slår sin någon på öl i käften, tältet. liksom. Ja, det är liksom man ingen lämnar fara. sina instrument i bil som är knastlåst. Ja, men det är ju lunchkorv Det är liksom. liksom ingen som... Det blir aldrig något tjafs här. Och det tycker jag... Det känns ganska skönt och det känns som att de flesta band och de flesta besökare är med på det liksom. Men för att vara en hård festival så är det en ganska vän festival. Ja, alla är ju jättesnälla liksom. Det var ju som 50 året eller vad det var när de inte ens annonserade banden innan. Ja just det, de hade helt hemligt ja. Var det 2013? 2013 var det. När det var helt hemligt ja. Och det är ju så här, det är ju... Så alla som kommer hit åker ju mer för att man vet att det kommer vara så jävla kul. People who like this place, like this festival, they're gonna come whoever's on the lineup. I came from Los Angeles. I go to European festivals probably once a year. Dude, this fucking like abandoned carnival shit is the fucking coolest thing ever. Det var ju mycket kompisar liksom som fick ställa upp första året. Det var ju band vi hade träffat när vi var ute med Bullet och turnerade. Det var ju liksom så här Portrait och In Solitude och Enforcer och liksom alla de här unga svenska heavy metalbanden. Wolf och Ram och Graveyard och Witchcraft för att få lite mer bredd på det. Så att det inte bara blir liksom klassisk heavy metal. Och här märker man det att ofta är det när man slänger in något lite udda som det blir den bästa. Så det är också ytterligare en anledning till att jag är väldigt nervös att jag har köpt det här. Så att om jag är dålig så kommer alla säga, vad ber jag nu? Han har nya fin utrustning, precis. Det är inte det vi kan skylla på. Jag kommer vara den där kassasnubben på musikestet som har jättedyr gitarr men som inte kan spela. Man behöver inte vara på någon sorts nivå av kändhet för att bli bokad. Det är ju band som har spelat in en demo och sådär. Men det är väl lite såhär liten hatten av-grej? Ja, och jag tror att det snarare att det är lite så här seal of approval från en bokare som har koll. Ja, det handlar inte om månadens flavor utan det handlar om ett band som är... Man har uppnått någon sorts kvalitet. Ja, precis. Det man gör. Då skulle man inte vara här. Nej, en kvalitetsstämpel kan Så man väl säga. Så på ett sätt så är det en ganska big deal. Ja, bara säng av allt det. Band som är ganska okända för de flesta. Band som är ganska okända. Alla som kommer hit. Band som är ganska okända på något sätt. Förhoppningsvis. Ja, det är jävligt kul. För ett undergrunns heavy metal-band så är det ju en av de bästa platserna att spela. Muskelrock Live Evil. Ja, det är den bästa festivalen i Europa för den typen av musik. Alltid väldigt bra band och väldigt ren linje. Allt passer väldigt bra sammen. Da. Det är inte sån sporadisk mainstream trekkplasterband som bara ska få massa publikum hit. Det är bara bra musik hela vägen. Ska man boka något stort band liksom, så det kommer
2000 pers extra. Det känns bara som det hade blivit trångt och stökigt. Är livebasen inkopplad till basen eller? Kör vi den i alla fall så att det borde vara så. Kör lite på basen ja. Jag skulle vilja ha lite mer sång här i mitten om det går bra. Är det bättre? Hoha, ja, det här känns jättebra. Au! Hur gammal var du när Maiden släppte sin första skiva då? Ja, jag var ju inte så gammal. That new generation of heavy metal fans are coming up and learning about what we were doing 30 years ago, which is absolutely fantastic. You know, just keep it going. I think in general the Swedish bands seem to be quite committed to, like, you know, sounding the part, looking the part, and all that. It seems to be like a really big commitment to the cause, and that I find that really quite cool. Really. Hur det kom väl en ny våg, alltså, för när då? Nej, men när Force släppte skiva, In Solitude släppte sin första, Portrait släppte och att folk som liksom kom ut ur någon slags gravt internet bara liksom sitta på Metal Archives och leta upp gamla demos typ. Ja men verkligen, och så kommer det bara blommar upp massa band. Precis, de människorna startade en massa band helt plötsligt. Ja. Vi är ju inte født på den tiden hvor all musikken vi hører på ble lagd. Men den musikken som er lagd i vår tid, den er ikke noe bra, rett og slett. Det er veldig sjeldent i hvert fall. Det er jævlig mange unge, nye band som lager dritbra musikk da. Det är ett poäng. Festivalen här har fullt av de banden hvert år. För det är den bästa musiken antagligen. Det är ju inte som att folk antagligen. Det är jättemycket förutom vissa band som är skitbra. Ja. Som spelar som de gamla. Men är inte all musik retro? Eller så här, va? I mean, remember, like, what was that, 3-4 years ago, when Graveyard started as first band on the little stage inside, and end of the same year, it's kind of been exploding. And I mean, you can't invent rock music in a new way. You can't, like, if you listen to Graveyard, you know who the heroes are, but they do it in a good way. Precis, fast genren är ju gammal. Alltså, det är väl på sitt sätt så har det ju funnits sån här musik sen tidigt 80. Alltså, jag älskar ju gammal musik. Jag älskar 80-talet liksom. Så att för mig är det jättebra. Det är det bästa. Det føles som om det behövs liksom teen spirit, ungdomlig attitude för att göra musiken riktig. Det är något som många av de gamla helterna inte får till längre, føler jag. Ja, det virker som det är sån en ålder. När du når den så kan du inte lage bra musik längre. Nej, men det är väl så med vår tidsålder att man kan ju återupptäcka så mycket. Och det är inte jättemånga som håller på med den här stilen. Det är ju 1000 besökare ungefär liksom. Det är ingen stor festival. Ett gäng med nördar som älskar vad de håller på med. So this one is Dark Ages. Nice easy chorus. I'm sure you can all sing along to this. Because we live in the Dark Ages. That's all you have to remember. Det är en mörk tid som vi hör i sången. Vi måste inse att vi blir lurade. Att om Gud är en sån perfektionist och ställer så höga krav på att vi ska vara perfekta, ja men då vill vi hellre vara syndare. Eller kanske till och med satanister. Get kind of these things, or maybe they're a Christian band. So, well, we don't set out to be a Christian band. We're not like
We're definitely not like Striper. It's not like the God Squad. And we come from different backgrounds and we believe different things. Bands that write about, I don't know, cars aren't called like car metal. Do you know what I mean? So, you know... just music, yeah. Yeah, and like... I love this festival. Like, I've been to a few different ones, but it's just the best, and it doesn't really get any better than this. So this, like, to come here and play and then be here, like, for free, it's just, like, totally I'm made up for that, really, so... Jag ska få vara med på en dokumentär. Muskelrocken, det är ju Tirolen alltså. Får jag svara i telefon eller? En typisk muskelrocker är väl egentligen en fyr med lemmy-shorts som är jävligt skitten och hör på egen stil. Eller någon med lugg och flares. En väst åtminstone. Sen är patchradan är lite varierande. Det kan vara en patch som jag har en backpatch. Eller så kan det vara jättemånga patchar. Det och sen ett par korta shorts. Tycker jag känns väldigt muskelrock. Alla har samma musiksmak, alla är på samma grej liksom. Umgänget och att man får träffa folk som man väldigt sällan träffar och alla kommer hit liksom på Muskelrock. The metal society is like a family. You're in this society, maybe you don't know the person, but when you see the person with the same shirt, for example, Sabbath or Metal Lucifer, and you say, "Oh, Metal Lucifer." Alltihopa, hela hårdrocksgenren, alla människorna, det är en sammanhållning liksom i gruppen. Man känner sig hemma, musiken talar för sig själv liksom, det är bara lyssna. Jag ser Maiden världen runt och jag åker hit. Och åka hit är som att komma hem ungefär. Everybody forgets real life. Yeah, real life. And you come here, and you come and here, everyone's chill. It doesn't matter who you are, what you look like. Everything is. It is the whole thing that you have in common, you know. It's metal. Like you're just a fucking heavy metal fucking fanatic and shit. It's like life revolves around heavy metal for this weekend, like, and you don't even give a shit about your job and your rent, your fucking family life, your bullshit. Fuck all of that. We're fucking here for heavy metal. We're together. That's what fucking counts. And that's all that fucking matters, you know. Heavy metal pose. Heavy fucking metal. Jag tror det är ju en svår fråga. Det är ju att det ska komma från hjärtat liksom och inte bara vara en image som man sätter på sig liksom. Om man drar på sig ett par pälskalsonger ska det vara för att det här är stenhårt. Det ska inte vara för att det är så man gör. Sweden Rock till exempel, dit är det många söndagsrockers som åker. Medan här är det riktiga rockers.
True är, ja men det är som sagt, vi var inne på det där, kunna vem som producerade 5:e Metallica-plattan, veta vilken bil Steve Harris hade och sen så ifall du inte kan det, då är du inte liksom berättigad att tycka om hårdrock lite grann. True. Det är någonting fjantigt som någon kom på. Man kan tänka sig att det finns folk som kommer hit och typ så här klär ut sig på något sätt för att passa in på något sätt. Och sen så finns det folk som liksom har det här hemma också. Lyssnar man på hårdrock så bör man ju ha långt hår. Det ska ju synas att man är en hårdrockare. Så på 100 meters avstånd ska du kunna säga att det där är en kille som gillar hårdrock. Och det är skinnpaj, långt hår och ett vinglande steg så att säga. Jag har massa tankar om true och inte true. Men jag bryr mig inte så mycket faktiskt. Jag gillar det jag gillar och jag gillar folk jag gillar. Alltså det är så här, fan, jag skiter i det. I'd probably say that like the only heavy metal that I listen to is probably described as true heavy metal. So I probably wouldn't really listen. I don't really listen to much, hardly any modern metal. I'm a fucking hipster that only likes bands from the 80s and doesn't give a shit about any, like, keeping this shit going. So I'm a bit of a heavy metal snob. There's a lot of snobbery for me. So yeah, I kind of really like heavy metal that is kind of true and not false. But at the same time, I don't really use that terminology personally. I just use my ears. Allt är bättre än modern metal. Destroy modern metal. Ja, jag vet inte. Det är väl olika definitioner, tänker jag. Alltså, man kan väl vara true mot sig själv och inte skämmas för till exempel sånt man gillar att lyssna på eller hur man vill se ut och hur man vill vara. Man förhåller sig alltid i en viss ramme då. Det är ju, i heavy metal så är ju det visuella viktigt. Alltså, det är bara att se på de klassiska banden, Iron Maiden, Probe, Halford Priest och man har liksom rammer man gärna förhåller sig till i de vissa stilarna. Yeah, I don't know. People like to categorize things and it helps the community of people kind of connect and they can resonate with something. So to kind of really pin it down to this is true and like Manowar and all this sort of thing, it's like and it kind of helps their community. So I'm not completely against it at the same time. Många älskar Iron Maiden. Ja, det får de väl göra, men jag tycker inte de är så jävla bra. Men jag vill fan inte få skit för att jag inte uppskattar Maiden så jävla mycket. That shit's fucking retarded. Anyone that fucking thinks that a band is only true because they came out of the 80s is a fucking idiot. You want fucking metal to die in 10 years because that's what's gonna happen. You know, if this guy says a band is true, you know it's going to be something vaguely like this and blah blah blah. But then the negatives of it, anything that isn't true is like heretical, you know? Yeah. Which can be slightly unhealthy, like you can shut yourself off from something that could be really, really good to listen. Nobody gives a shit about that here. Nobody cares. I mean, as long as you're here, even if you were a fucking hipster, like, look, you came and you showed up and you're fucking seeing these bands. Well, hey, maybe something might go into your head and stop being a hipster, you know? Alltså, vara true, lyssna på den musiken du vill, skita i vad folk tycker och bara ha jävligt roligt. Heavy metal, heavy metal, yeah. Heavy metal, heavy metal. Det förgångna lever igen. Heavy metal, heavy metal. Dagen efter i lokaltidningen. Det är som så, ja det är som så. Det förgångna lever igen. Här kommer det bra små grejer. Jag tänker det ser lite regnigt ut där borta. Kommer det gynna oss att folk söker vilka tak? Eller kommer det hjälpa oss att folk på heltid sitter i alla drömmar? Nej. Man vill ju inte helt. Nej, det är tråkigt. Eller det beror ju på om man är fan, jag gillar det här. Om man är pro-life. Jävla nörd. Chefen för folkets man är fortfarande där. Han bjuder in er på fredag för att ge en konsert. Jag brukar säga att det är en hippie-känsla liksom, men det
är det ju inte egentligen från början. Det är ju liksom det svenskaste svenska, nästan anti-hippie. Det här med folkparken. Men det kanske är nu när det är lite förfallet och sådär, så känns det mer hippie över det kanske. Och sen är det de här kulisserna som ser ut lite som en barnbok. Det ska föreställa Venedig. Och sen är det med lite så här fluorescerande färger. Så det blir en väldigt häftig effekt på kvällarna. Det är en fin miljö och passar bra med Niflheim där också, tycker jag. Den hårdaste musiken man kan tänka sig. Då första gången vi kom hit så var det igensatt här med sån här takplåt hela entrén. Då fick man skruva upp med en skruvdragare för att komma in. Skruvade vi upp en liten dörr och kröp in här. Och så kom man in till det här magiska taket som är nästan hjärtat av parken, får man nästan säga. Så här låg tydligen den här konstförfalskaren Sven Truedsson på rygg på en byggnadsställning och målade i flera månader, som jag har förstått det. Vissa känns som att de blev lite mer snabbt gjorda. Den här mannen till exempel ser ut som att han har en häl på handen nästan. Medan de här är lite mer välgjorda. Ibland bara lägger man sig här på golvet och kikar upp. Det är helt bizarra bilder faktiskt när man börjar titta på dem. En apa som slickar en man i pannan. Vissa tyckte att detta var ju verkligen syndens nästa och hit fick man verkligen inte gå. Hela väggen här var inklädd i bastupanel. Men så fick vi tag på ett gammalt foto där man kunde skymta då att det är en målning här. Och då började vi bräcka upp här från sidan. Och vi bräckte bräda efter bräda. Och så såg vi handen här komma fram. Och då kände man ju att här är heavy metalens hemvist. Greetings and felicitations, children of technology! Nästa låt har för tiden. Tack så hemskt, tack så hemskt! Tack så mycket, fy fan vad kul att vara här! Jag har aldrig varit med om något liknande. Det var så jävla stort steg från vår näst bästa spelning som var i Uppsala, tycker jag i alla fall. Och det var helt fantastiskt för att det var så kul att spela just. Men här var det så sjukt kul med att det kom så mycket folk. Och ja, det var lite otippat. Det var så jävla bra support från alla människor som var här. Det var allsång. Ja, jag har bara spelat instrumentalband innan. Så för mig är det väldigt exotiskt med allsång. Jag blev väldigt rörd. Vi visste inte riktigt vad vi skulle göra här från början, men hade ju mycket olika idéer som var väldigt vaga. Svenska metallens hjältar var ju tanken för att det skulle vara billigt och enkelt, och det finns ju så mycket bra svenska band liksom, som man skulle egentligen inte behöva ta sig längre kanske. Men sen har det spårat tyvärr. Sen är det ju roligt med muskelrock eftersom vi alla är bara klenisar egentligen.